att videon har spelats in. Men jag köpte produkterna för normal hud. Jag glömmer totalt av att säga det, för jag är så uppe i allting vad jag säger. Men jag köpte för normal hud. Och ja, ibland så får jag en liten fetare T-zon. Inte ens en hel T-zon, utan jag får lite i pannan, lite på näsan. Så därför valde jag att köpa för normal hud. Jag hade kanske typ velat testa och kanske köpa tonen för en fetare hud. Men när jag kände att jag skulle köpa det här kittet så kände jag att jag ville köpa för normal hud. För så fet hy har jag inte i T-zonen. Bara så att ni vet det. Nej, men jag är i chock. Alltså, klockan är 21.09 på kvällen nu. Jag beställde mitt Kaja-paket för 13 timmar sedan. Jag tänkte att det skulle kanske komma på, ja men alltså torsdag eller någonting. För att det brukar typ ta 1-2 dagar med Instabox. Men här står jag 13 timmar senare och paketet har kommit. Nej men alltså, jag ber om ursäkt om det ekar lite. Oj, jag tappar min tofs här. Men det är kväll, det är mörkt ute och jag behöver stå i mitt badrum för att vi ska tillsammans testa Kajas hudvård. Nej men alltså, jag är chockad, jag är verkligen det. Jag var inne på sidan klockan 8 i morse, försökte beställa. Det stod att mitt första köp inte gick igenom, så att jag beställde en gång till. Så jag tror att det ligger 2 av varje här i. Jag är inte säker, men jag tror det, för att jag råkade som sagt beställa 2 gånger. Men så är det, jag får returnera i så fall. Men alltså vet ni vad, vi kör igång på en gång. Jag är fortfarande så jäkla chockad över att jag har kommit samma dag. Ja. Nej, det ser bara ut att vara en av varje här i. Här har vi det. Nej men alltså vet du vad, vi kör igång på en gång. Det finns ingenting att vänta på. Jag är skittaggad. Jag har haft på mig mitt smink sen klockan var typ på 7 i morse. Så att det är det vi ska ta bort nu med hjälp av allt detta. Det slänger vi där. En hårborste lite så. Okej. Nej men vi kör igång. Jag är skittaggad verkligen. Älskar sånt här. Först ut så har vi Eye Makeup Remover. Jag tänker att jag ska ta fram priserna med på allting. För att se. Vi ska se här. Okej. Här är då deras Eye Makeup Remover. Den är på. Hur mycket är den på? 100 ml. Och kostar 195 kronor. Det är ingenting som jag tycker är speciellt dyrt. Nu använder jag dock inte Eye Makeup Removers. För att jag använder alltid oljebaserad rengöring. Men så här ser den ut. Vi måste ju dofta på den. Alltså jag hoppas verkligen ljuset och ljudet är helt okej i alla fall. Jag kan tyvärr inte göra någonting åt det. Vi testar lite på handen. Doftar ingenting. Absolut ingenting. Känns jätteskön på handen. Så den ser jag fram emot att testa. Jag använder som sagt aldrig eye makeup removers. Nästa ut så har vi Ultimate Hydration Toner. Och den här ligger på 195 kronor. Det är absolut inte dyrt heller. Och den här är också på 100 ml. Eller jag tror, nej men det är väl inte så dyrt. Vad är den här på? Den här har jag, den är på 150 ml. Fast det är i sin essence. Och den kostar 500 kronor. Så jag tycker inte att det här är speciellt dyrt i alla fall. För en sån här stor förpackning. Den doftade bara fräscht. Jättemilt verkligen. Nice. Yes. Känns väldigt trevlig i förpackningen. Alltså den är i plast. Känns trevlig. Bra att det är plast. Är det glas, livsfarligt för mig. För jag tappar allting jag äger i golvet. Sen så har vi Soft Cleansing Cream.
Den här är på 75 ml och kostar 195 kronor. Så här ser den ut. Vi ska se här. Är den plomberad, tror jag. Yes, det var den. Ska vi se här. Oh, härlig konsistens. Jättekrämig, kolla här. Ser ni? Doftar också super, super milt verkligen. Och den ser ut att ganska dryg. Jag fick den ganska mycket utav hela handen. Och tog en liten klick bara. Alltså doftar super milt. Jättetrevligt. Alltså gott men väldigt milt. Sen så har vi Hydra Boost Day Cream. Den här är på 50 ml. Och kostar 275 kronor. Superfin förpackning också. Också i plast. Allt här har varit i plast hittills. Älskar att det är en liten pump. Vi testar lite här. Alla har den här samma milda doften förutom Eye Makeup Remover. Den doftade ingenting. Oj, nu råkar jag gå ut från där jag var. Så. Härlig konsistens. Kolla här. De doftar jättefräsch verkligen. Mm, nice. Och sen så har vi Awaya. Så, då ska vi se min engelska här. Alltså jag är inte bra på engelska, men Awakening. Awakening Eye Cream. Den här ligger på 295 kronor och den är på 15 ml. Alltså ett standard ögonserum, ögonkräm tycker jag. Alltså för priset och det är standard milliliter heter det. Jag tycker att den här applikatorn känns så himla trevlig verkligen. Nu fick jag ut lite där. Så vi testar att ta lite här. Och sen så skulle den vara som så att den inte drar emot sig. Doftar också fräscht. Den drar liksom inte emot sig några bakterier som jag förstod det. Hur? Ingen aning. Men älskar att det är en sån här liten applikator. Det känns genast lite lyxigare att få applicera den runt ögonen då tycker jag. Väldigt trevligt. Jag har nämligen redan det rosa hårbandet med vit text. Och då tänkte jag, då kör vi den på det vita. Och det tycker jag ser jättefint ut. Är det rosa text? Ja, men titta. Lite mer... Oj, det här kändes mycket mjukare än det rosa. Och den hade en fin aprikosfärg nästan. Superfin. Och sist ut så har vi... Vi lägger den där. Så. Och sist ut så har vi The Sleeping Beauty Night Cream. Som ser ut så här. En sak jag funderar på. Det är... Varför har de gjort nattkrämen i burk och dagkrämen på pump? I don't know. Men alltså den här är så fin. Jag tycker den här ser så lyxig ut verkligen. Och vi ska se, vi doftar såklart på denna med. Ser ut så här. Har ett litet lock här inuti. Ett litet skydd säger man väl, jag vet inte vad man kallar detta. Åh, den är lite ljusrosa. Alltså jag tycker den här doften var supertrevlig. Passar även till de som är doftkänsliga, tror jag i alla fall. För den doftade absolut inte mycket. Men nu ska vi såklart testa allt detta. Och jag kommer nog tyvärr inte testa dagkrämen. Eftersom att det är kväll, oj då. Kväll och jag ska hoppa i säng. Men vi gör sådär. Vi ska alltså börja med att ta bort mitt ögonsmink. Och det ska vi göra tillsammans med Eye Makeup Remover. Så vi tar den. Och så häller vi på lite på en pär. Just man skulle skaka den här innan användning. Jag tar verkligen på min slitna t-shirt för det gör ingenting om jag spiller på den.
så. Som sagt, använder aldrig eye makeup remover och har typ aldrig gjort. Jag har alltid varit en sån som använder, alltså en hel sminkrengöring, eller vad man ska säga. Förstår du vad jag menar? Alltså jag har aldrig tagit bort mitt smink med de här. Men okej, vi testar. Jag har även på mig vattenfast mascara. Så jag tänker vi lägger dem här. Håller fast lite så det hinner lösa upp sig. Så. Måste jag bara kolla i spegeln. Jo, men det här känns väl otroligt lovande. Kolla här. Gud, jag blir typ blind för att jag gnuggar med ögonen. Kommer ju bort hur mycket som helst. Okej, ska vi ta en till pad för att se om vi har någonting kvar? Eller vi tar två stycken till och så häller vi på här. Alltså jag är fortfarande chockad över att det kom så tidigt det här paketet och jag är så glad för det. För mina föräldrar kom nämligen hit på torsdag. Och jag sa till mamma, jag bara, jag kanske behöver spela in en video på torsdag när ni kommer, vi får se. Men då har ni gjort det idag istället. Vi testar en gång till. Alltså det jag gillar ändå tanken med detta, men det är nog bara att jag alltid bara har haft en som, ja men tar bort allt i hela ansiktet. Och just nu så använder jag oljebaserad rengöring. Men jag tänker att jag ska, ser ni här ens? Kolla, det kom typ ingenting nu. Alltså fick jag bort typ allt första gången. Men jag tänker att jag kanske ska testa den här hudvården i, ja men vad säger vi? 2 månader. Kommer ju dock behöva applicera typ en, oj, en ögon, nej vad heter det? En ansiktsmask eller så, eftersom att inte det finns än i det jag ser det. Än säger jag, vet inte om det kommer komma. Men det antar jag. Så, jo men alltså kolla här. Allt försvann. Nice, jag är väldigt nöjd. Kul. Okej, näst ut då. Så ska vi tvätta hela ansiktet. Och eftersom att det bara finns en första stegs rengöring. Så kommer jag nog tvätta ansiktet 2 gånger med den här cleansern. För att få rent ansiktet helt. Jag vet dock inte om man ska tvätta eller alltså använda, blätta ner ansiktet först. Eller om man ska köra direkt med den här. Vi ska kolla vad det står. Vi ska se här. Står det ens? Nej. Eller? Man ska massera in produkten med fingertopparna i fuktigt ansikte och hals. Skölj sedan av med ljummet vatten. Då gör vi det. Då ska jag blöta mitt ansikte här. Så, mitt ansikte är fuktigt och vi tar lite av rengöringen. Så ungefär. Det är lite dåligt, eller det är lite svårt att få bra fokus eftersom att jag inte har någon lampa där eller så, utan då vill fokusen bara hamna där. Skitsamma, vi kör. Åh, den här känns så tjock och skön. Och som sagt, jag får med mitt smink hela dagen. Jag har setting spray och hela kittet. Oj, oj, vad den lödrar. Kanske tog lite för mycket. Oj. Oj, gud. Jag tog nog väldigt för mycket. Okej. Jag ska skölja av den här. Så där, första tvätten klar. Och vi tar som sagt en gång till, för jag dubbelrengör alltid mitt ansikte. Vi tar lite mindre den här gången eftersom att det kom så satans mycket. Men det är bara positivt, då betyder det att den är dryg.
Den känns väldigt skön. Den känns typ lite tjock när man lägger på den. Men smälter nästan som på ansiktet när man masserar in den. Känns väldigt bekväm. Alltså den blir så här lite skummig och mysig. Hör ni? Nice. Så. Och nu ska vi tvätta av det. Så här ser jag ut nu. Jag ska bara ta en handduk. Alltså så här blir det alltid dock när jag tvättar mitt ansikte. Så att jag kör på så hårt jag tvättar mig. Så att så, den flyger av. Alltså jag tyckte den kändes väldigt skön. Och det känns ju absolut som att jag har fått bort allting. Måste bara sätta om den här en gång till. Så, så. Så att vi får bort allt hår. Men alltså, hallå. Så. Gud, jag är så hetsig för att jag ville verkligen testa allt det här idag. Så att, jag ska lugna mig. Jag måste bara kolla hur jag ser ut i spegeln. Det ser absolut ut som att jag har fått bort allting. Jag känner mig inte stram i ansiktet. Det sved inte i ögonen eller någonting. Jag brukar ju, alltså när jag tvättar mitt ansikte så är jag inte noga så att jag inte får i mina ögon. Utan jag geggar verkligen på. Så att gud geggar på. Ja, då pluggar man till hudterapeut och använder precis ordet geggar på. Ja, ansiktet. Jag är förlåt. Som ni märker, jag är lite flummig, men jag var så hetsig för att testa detta. Men all right, det finns ju inget serum i den här rutinen. Så att jag tänker att jag får helt enkelt hoppa serum idag. Och kommer istället gå på direkt med tonern. Jag applicerar till 99% aldrig en toner med en pad, utan jag gillar att applicera direkt på huden. Och jag har även sett att de på Kaja gör det själva. Så därför så tar vi lite i handen. Och så gör vi så. Och så klappar vi in detta. Känns jättebehaglig och skön. Klabbar inte liksom. Ibland kan jag tycka att de klabbar så. Förstår ni vad jag menar? Jätteskön. Och näst ut så ska vi köra på med nattkrämen. Jag undrar fortfarande verkligen varför. Varför är dagkrämen i... Nej, det var tonern. Varför är dagkrämen så här? Och varför är nattkrämen i en burk? I don't know. Finns absolut säkert en bra förklaring till det. Men i och med att den är på burk så kommer jag använda mig utav en spatel för att ta upp lite. Vi tar lite till. Så. Känner mig jätteåterfuktad och härlig i huden. Så, tog en ganska stabil klick. Vad säger ni? Ska jag testa Kajas hudvård i en månad? 2 månader får jag ändå ge det för att jag ska kolla på resultat. 2 månader och sedan göra en utvärdering. Men vi måste ändå ha respekt för att jag kommer använda andra, eller jag kommer använda ansiktsmasker. Alltså... Det måste jag göra. För att annars vet jag inte hur jag ska välja faktiskt. Kan inte vara 2 månader utan ansiktsmask. Men, den känns jätteskön på huden också. Och till sist så ska vi gå på med lite ögonkräm. Jag tycker verkligen att den här känns superlyxig som jag sa. Så vi trycker ut lite. Och så ska jag försöka applicera. Åh gud, jag älskar när det är så här kallt.
Vänta, jag måste nämligen kolla mig i spegeln som det. Jag duttar lite så här. Alltså tänk vad nice, lägg in den här i kylen och använda den här på morgonen. Uff, så trevligt. Jag är också väldigt intresserad av hur det inte kan, hur inte den här kan dra åt sig några bakterier. Det är ascoolt. Åh, det här är så trevligt alltså. Tänk på att aldrig dra för hårt runt ögonen. För det är vårt känsligaste område i ansiktet. Vi tar lite här med. Jag kan ju faktiskt ta lite härifrån på fingret nu. Eftersom att den inte drar åt några bakterier. Så vi tar lite. Så lägger vi det här. Jag ser kanske lite röd. Och jag vet inte om ni ser det på kameran. Men jag blir det. På vintern när jag tvättar mig. För att jag... Ja, för jag är lite yttorr och så. Men jag känns, alltså jag känns så återfuktad verkligen. Hör ni? Det är så här... Så gött. Men okej. Summan av kardemumman då. Av min lilla first impression här. Det är att jag tycker att produkterna känns väldigt, väldigt trevliga. Jag har inget dåligt att säga. Alltså det enda jag hade. Det var jag var verkligen tvungen att kolla ifall jag hade en svettfläck redan. Nej men summan av kardemumman så här. Det är att jag har inget dåligt att säga. Det enda jag funderade på som sagt då. Det var ju varför... Dagkrämen är på tub och varför nattkrämen är i burk. Och sen hade jag självklart velat ha typ ett serum och kanske en ansiktsmask. Men jag tror självklart att det kommer komma. Så det är ingenting jag kan klaga på om man ska säga. Men det är någonting jag önskar ska komma. Så att man kan liksom testa en hel rutin med allting. Men jag tycker det här känns superbra. Jag är så himla återfuktad. Ni kan ju liksom till och med se det här. Ni ser säkert redan det, men kolla här. Känns superhärligt verkligen. Jag är hittills supernöjd. Och jag köpte alla de här produkterna i ett paket. Som låg på 1195 tror jag det var. Så det är ett väldigt bra pris för så många produkter. Och självklart så ska jag testa dagkrämen också. Men eftersom att det är kväll nu så kunde jag inte göra det. Men den kändes också supertrevlig när jag la på den på min hand. Jag kanske kan lägga upp på min Instagram eller på min TikTok vad jag tycker om dem. Jag har då skaffat TikTok hemma, men det har ingenting med saken att göra. Men ifall ni vill se så kanske jag kan lägga upp där vad jag tycker om den som en first impression. Vi kan ju se på det. Men ja, det var allt jag hade att säga. Det finns ju inte så mycket mer att säga nu eftersom att det är första gången. Men jag tycker att allting känns superbra. Det ska bli spännande att börja använda en sån eye makeup remover eftersom att jag aldrig gjort det. Så jag använder som sagt, ja, skitsamma. Ni behöver inte visa hur jag använder den. Det finns videor på det, så att, ja. Men, ja. Jag ska som sagt testa detta nu i 2 månader. Så att det blir väl till någon gång i januari som jag ska testa detta. Och lämna alla mina andra älsklingar på vilopaus. Jag behöver nog lägga till ett eller två serum kommer jag nog lägga till. Och ansiktsmask, för det måste jag göra. Alltså det, nej men annars så kommer min hud säga hejdå. Ja, tusen tack för att ni har kollat på den här videon. Glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Så ses vi i nästa video. Tusen tack för att ni har kollat på den här. Hejdå!